match the Queen's Knight. Spell. Booyah! Face! Incoming badass. Handsome sorcerer here. See, I kidnapped your queen like 3 hours ago. She's already in my tower. Thanks for helping me summon the ghost here, though. That was nice. Have fun dying! Jag ska kniva dem. Plot twist, bara för att ha en plot twist. Att plot twisten var ologisk. Som hon sa. Som det här var inte riktigt. Jag försvagar det här skelettet. Hans huvud flyger runt. Okay, kan... Oh, fuck. Oh, this ain't good. Ah! Nej. Är du också död, Martin? Jag, nästan. Ohoho! Jag springer runt med fulla målade liv. Han knivad. Full. Ja, jag var osäker på om jag hade mött sådana där Immortal Skeletor förut. Men det hade vi, eller? Ja. Eller alltså, du och jag har ju det garanterat. Vet du om du har det, Erik? Okej, okay. I så fall borde vi inte göra något, Jim. Vi får se. Var det där materialet svärd du fick på mig då? Ja, precis. Ja, det gjorde jag förut. Men jag tror det var någonting annat som skulle se att du tänkte på. Martin säger att vi inte borde göra det. Varför? Nej, det var bara för en Erik kom på det själv. Nice. King Seth. Det är för kungens huvud. Hej, jag kommer. Ja, vad sa du, Erik? Jag tänkte Nassar. Självklart Nassar. Mm.
Och där är han inte här! Han ser överknivat! Nej, jag kan inte läsa för min death trap i vägen. Vänta tills han försvinner bara. Och Erik, jag kom inte på att det skulle bli en bossfight för den jag sa det. Ja, jag borde ha förstått det. Sniper är borta. 2300. Sida. After enlisting the help of a fallen warrior, the Vault Hunters fell victim to the handsome sorcerer's treachery and learned of the Queen's imprisonment. Thankfully, a new group of allies awaited them in the Dwarven Mines. Turning, Roland. Anyway, if you're looking for the Queen, the sorcerer's got her. You'll need to cut through the Dwarven slave mines to reach his tower. If you ask me why I'm called the White Knight, I may punch you in the throat. Hey, it's just a fair warning. Ta väl den dyraste.